nu. Vi vill gärna inköra en årsdagen till Lokovi i cykeln. Det här var en uppbord, det tar vi framöver till det som var livet. Så det är inte något synd här. Tar vi rösten framöver för i parten av dysten, men det lökar som om det är nog så jämnt. Hur spelar det till att koppa er till Norsland som fyra månader i dag? Jag vet inte, det är marginalen. Vi bränner några öjliga viktigare här. Ja, så kan man alltid se i ändan, men det är ju alla dysten som är alla månader att hälja lyckan. Jag vet inte om det är nog kallt eller kvärt, nervar. Vi skulder att vinna och vi tar inte nog på jämnlöj. Jag vet inte om det är det som gör det. Men till förut i Hallöjsen och Tessa, inte så gällde ut va? Nej, jag har alltid vet att värjan kort är gott, men värjan kort är gott allt. Atlantisten, du tar få, jag alltid det var 21 mål eller här om mig och vi får bara få fram mål. Så alla på kvar för ett lag som kan alltid och värjan var gjort när Marianne stod helt okej. Så jag var själv, men Norsten tar vunnit så. Det är snäga det. Samma om det ju kvar där på en chans att du sent vi. Men det är bättre så kan man skilja från någon annan så vi måste bara tacka det som där kommer. Jag tror att vi kommer upp i morgon om några dagar och det kanske sätter in på kväll. Jag vet. Vi måste räna som fria själv för. Tackar. Att lucka. Jag tror ändå att final det är så täppa dit att ända. Hur ser du det nu? Fruktliga kjøttor, det er helt gusselig å tepe. Ja, og jeg har alltid så rævlig kjedelig for alt estrøyden alltid. Vi har li 8 og 8 av vant etter av oss, og så blekker vi det selv om vekker. Det er fruktelig og kjedelig av oss selv, det er vanlig av oss selv. Hva er det vekser du? Er det det som de gjør da? Ja, jeg har alltid at vi ikke spiller noe godt som vi gjør. Vi spiller ikke noe godt som vi har spilt i år, det er aldri. Hvor gjør det ikke da? Jag var ju ordligt, man vill ha snackat om det här långt, att det är för länge sedan vi har kommit finalen och vi har för ny tempo, men jag har alltid på en mått inte, jag vet alltid något gott tempo i det. Bränna Lutzen Rydla och det kör inte 100% i världen. Men det lagar är jämnt och har större en parstad av distan, och hur kopplar det inte till tickar för i måns? Ja, det är det, vi har inte ordat med knallarna vi har gjort det, det har alltid helt inte. Men det är ändå någon vi räcker, vi får medelbarn och mamma och så får jag på en drivläkare ut. Rekk ivleggjæren og rekk stansjene. Er det det som er etkjent etikken i finalen i dag? At det var stank ut helt enn stank inn? Nei, ikke alltid. Særlig med at jeg touchet av 7 minutter. Nødjan, det stod i 8 minutter alltid. Og vi får ikke til å male slippe frem om og fære fra dem. Hadde vi skåret først alle opptatt, så rakk vi til å vunne disse. Men til alt kom da, så tappet de finalen. Hvordan? Hur du då bant nu? Fruktliga kött. Ja. Skuffande jag har tagit man säga. Svämt när han låg tvärs i dem där. Det är inte gott. Det är att täppa gott tvär för ett träck.